Varmt välkommen till vår högsommargudstjänst. Vi sjöng bland annat, vi vill Guds godhet prisa, som vill i överdådigt mått oss människor så mycket gott var dag och stund bevisa. Gud älskar oss och vi är här för att prisa honom. Välkommen till en högsommargudstjänst. Jag tänker inte kommentera väderleken, för detta är en förinspelad gudstjänst och jag vill inte chansa på det här. Men någonting som med all säkerhet kommer att ges den här dagen, det är ur Saltaren 119. Annika Nilsson, vår familjepastor, kommer att predika för oss idag. Jag vill citera den enda vers som jag kan utan till ur denna långa, långa saltare. Den lärde jag mig när jag gick i söndagsskolan och det är rätt så många år sedan. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Och det är vår bön idag att Guds ord ska få vara ett ljus som vägleder oss. Vi ser fram emot predikan. Jag vill nämna att det här gudstjänsten tolkas. Då får du gå till en av apparna Mumble eller Mumla för att hitta tolkning till diverse språk. Om du vill skriva in ett bönämne till vår bönemobil så skriv till 0768 900215 så tar våra förebedjare emot ditt böneämne. Vill be tillsammans för den här gudstjänsten, för den här dagen och sen gå vidare med att prisa och lovsjunga Herren. Fader i himlen, jag tackar dig för att vi får fira gudstjänst i Jesu namn. Med löftet att du är mitt ibland oss. Så vi välkomnar dig med längtan, med ödmjukhet, med förväntan och med tacksamhet. Tack för din godhet emot oss. Och tack för att du också är med oss när det är mörkt. Ditt ord, det finns ett löfte, ska vara ett ljus på vår stig. Du själv vill vara med oss till tidens ände. Vi tackar dig för det, Herre. Med det så har vi en frimodighet och en glädje att prisa dig. Be om välsignelse över vår gudstjänst, men ännu mer över vårt land och vårt folk idag. Vi ber om din nåd, om din godhet, att den får flöda över. I Jesu namn. Amen. Och vi kommer sjunga tillsammans, Herre, vi vill ge dig ära. Du den högste, du den störste, du regerar över jord och himmel. Du som öppnar våra ögon, så vi ser den nåd som du vill ge oss. Ingen annan är som dig som älskat oss först. Vi vill lyfta våra händer fyllda av beundran. Älska dig som älskar oss. Du är sanning. Du är sanning. Du är livet. Du är kärleken som övervinner. Du som räddar och befriar. Du som ger oss hopp för nya dagar. Ingen annan är som du. Älska dig som älskat oss först. Vi vill lyfta våra händer fyllda av beundran.
älskar dig som älskar oss. Ingen annan, bara du är värd vår ära, bara du är värd vår sång. Som älskar oss först. Vi vill lyfta våra händer fyllda av beundran. Älskar dig som älskar oss. För ingen annan, ingen annan, bara du är värd vår ära. Dig. Och den frihet som du ger. Vi vill se dig som du är, vår befriare. För vår dag, kom nu med din frid och var oss nära. Vi behöver dig, ge oss mer av dig. Låt oss se ditt hjärta för oss. Vi behöver. Din framtid.
Herre, jag tackar dig. Jag tackar dig att du är här. Jag tackar dig att du har så mycket för oss. Det finns så mycket sanning. Det finns så mycket kunskap som vi får när vi kommer nära dig. Och Herre, vi vill komma nära dig med den här gudstjänsten idag, Herre. Då vill vi att du öppnar upp ditt hot och talar rakt in i vårt liv. Herre, då vill vi att du verkligen ger oss ett nytt ord, en ny sanning inom oss som slår mycket, och hjärtan kommer att slå för dig mer och mer, Herre. Och Herre, tack att du är här. Tack att du ser var och en, var vi än är. Tack Jesus. Amen. Amen. Nu ska jag berätta vad som händer framöver i veckan. På onsdag klockan 18.30 är det sommarbön här i Stora kyrksalen. Varmt välkommen för en timmes bön på plats. Det är alltså ingen livesändning nu under sommaren. Lördag klockan 13 är det sista chansen att komma och lyssna på Underbar himmel på Fristadstorget. Klockan 13 är den sista av fyra lördagar som vi har där tillsammans med Frälsningsarmén och andra kyrkor i stan. Kommande söndag klockan 11, välkommen till gudstjänst. Den är både här fysiskt och naturligtvis också online via Facebook och YouTube. Nästa söndag så är det Malin Hagenfors som predikar ur Saltaren 86. Och jag vill också nämna att receptionen är stängd under semestrarna här, men du kan nå en jourtelefon vid behov, 0768 900 215. Namen, hej hej! Maria här. Sommaren i Saltaren. Ja, jag kan inte välja en favoritsalm, för min favorit, det brukar vara den som jag just har läst. Men jag älskar psalmer, och en psalm som jag verkligen kan skriva under på, det är: han, Gud, ger liv åt min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Så är det. Och det är underbart. Ha det gott. Hej då. Ja, hej, jag heter Lars Söderholm och jag står här framför en prunkande paradisbuske för att läsa en psalm som handlar om Gud som skapare. Det är en ny favorit för mig och det är psalm 95. Så här låter den. Kom, låt oss höja glädjerop till Herren. Jubel till vår frälsningsklippa. Låt oss träda fram inför hans ansikte med tacksägelse. Höja jubel till honom med lovsång. Ty Herren är en stor Gud, en stor konung över alla gudar. Han har gjort jordens djup i sin hand och bergens höjder är hans. Hans är havet, ty han har gjort det, och det torra som hans händer format. Kom, låt oss falla ner och tillbe. Låt oss böja knä för Herren, vår skapare. Ty han är vår Gud, och vi är folket i hans jord. Fåren som står i hans vård. Jag tycker den här är så fantastisk, för den både bekräftar skapelseberättelsen som den finns i första Mosebok, men den också utökar den berättelsen till att säga att Gud har format med sina händer. Tankarna går snarare till någon keramiker eller skulptör än till någon som bara säger, någon ande som säger var det ljus. Gud är alltså en person som med kärlek har skapat allting, och vi får hylla honom för det. Är det inte underbart? Sommaren i Saltaren. Vi kan läsa oss igenom Saltaren under 3 månader. Det finns en bra bibelläseplan. Men nu handlar det om dela med dig av vad du har läst.
Du som har en favoritvers eller en vers som har talat till i salten, gör en kort video. Lägg kameran horisontalt. Låt den inte vara mer än en minut, kanske ännu kortare. Dela vad betyder den här versen för dig och låt oss visa den i en gudstjänst. Sommaren i Saltaren, en lovsångsutmaning. Nu vill jag ge en uppmuntran till att ge till församlingens arbete. Tack för din och tack för er trofasthet och er generositet mitt i sommaren. Församlingen fortsätter att göra Guds verk, både i Eskilstuna och runt världen. Låt mig läsa de här orden ur andra Korinthierbrevet 9, och vers 6 och framåt, som Paulus skriver till oss alla. Men tänk på detta. Den som sår sparsamt får skörda sparsamt, och den som sår rikligt får skörda rikligt. Var och en ska ge vad han har bestämt i sitt hjärta, inte med olust eller tvång, för Gud älskar en glad givare. Och Gud har makt att ge er all nåd i överflöd, så att ni alltid och i allt har nog av allt och kan ge i överflöd till varje gott verk. Amen, så är det. Låt oss fortsätta att bygga en församling som kan välsigna och hjälpa människor, som kan sprida evangeliet i hela världen och som kan ta emot många nya. Tack för din gåva. För din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din hand. Från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Du har alltid varit tro.
Har du upptäckt någon gång att det är enklare att välja när man inte har så många alternativ att välja på? I alla fall tycker jag så. Men när det finns 150 psalmer att välja, då är det inte så lätt att bestämma sig för vilken vill jag använda när jag ska predika. Men jag har landat i den psalm som du redan har hört, som har nummer 119. Allt som vi kan läsa i Psaltaren är ju lärorikt, det är fantastiskt. Det är så mycket som vi kan få undervisning om där. Det är så många sätt vi får hjälp att lovsjunga Gud på. Det finns, man brukar säga att det finns nog, ja, men det finns nog en psalm för var i livet du än befinner dig. Men som sagt var, nu har jag valt att dyka ner i psalm 119 och jag hoppas att du vill dyka med mig ner i den psalmen. Det kommer inte att visa några bibelord idag på skärmen, så därför uppmuntrar jag dig nu till att plocka fram din bibel. Ta fram den om du har den i telefonen eller om du har din pappersbibel där hemma och slå upp psalm 119. Och så kanske det är lite lättare för dig att följa med. Psalm 119 är nog inte den psalmen som jag har läst mest genom åren. Jag har andra bibelord i Psaltaren som jag har tyckt varit såna där riktiga guldkorn och som jag har burit med mig många, många år och ofta återkommit till. Men om jag ska vara riktigt ärlig så har jag tyckt när jag kommit till psalm 119 att den har känts lite, den har varit lite lång. Det är den ju. Det är många verser i den. Och jag kanske inte alltid har tänkt att, oh vad fantastiskt, här ska jag lära mig många verser utan till. Utan kanske att det mer lutar åt samma håll som du hörde Carl Willem säga i början av gudstjänsten. Det finns en vers som vi kan riktigt, riktigt bra. Men i början av det här året så lyssnade jag på en undervisning som gav mig en liten ny syn på den här psalmen och som gjorde att jag började att läsa den lite mera, faktiskt ganska ofta, mellanåt till och med varje dag. Och jag hoppas att det där som jag fick uppleva, att det där gjorde med mig, hoppas jag att jag kan få dela lite med dig idag. En nyfikenhet på den här psalmen. Men inte bara på psalmen, utan naturligtvis på hela Guds ord. För det psalmen säger, det är att Guds ord är någonting helt fantastiskt. Vi ska återkomma till det om en liten stund. Men låt mig bara få säga något först om den 119:e psalmen. Det där längsta kapitlet i hela Bibeln. Den längsta av de 150 psalmerna. Det finns 8 stycken psalmer i Psaltaren som kallas för alfabetiska psalmer. Och det är precis som det låter. Det är efter alfabetet, efter det hebreiska alfabetet. Och så har man en vers på varje bokstav. Och på det här sättet så var det ju lite lättare att lära sig psalmen utan till naturligtvis. Det finns någon av de där alfabetiska psalmerna som har 2 verser eller 2 rader på varje bokstav. Och blir ju då lite längre. Men den 119:e psalmen som också är en alfabetisk psalm, den har inte 1 eller 2 rader, den har 8 verser på varje bokstav. Och det gör ju att den får den där mängden utav 176 verser. Alltså 22 avdelningar med 8 verser i varje. Och det finns många, många ord för, eller flera ord för Guds ord som återkommer i de här verserna. I nästan varenda vers som du läser igenom dem så kan du hitta något ord som är en synonym till Guds ord. Det handlar om undervisning, om vittnesbörd, det handlar om befallningar, stadgar, bud, domslut, ditt ord, ditt tal. Ja, på det där sättet finns det med i nästan varenda vers. Och det här är, precis som jag sa förut, det här är verkligen en hyllning till Gud och till hans ord. Det är verkligen en kärleksförklaring till vad Gud, när Gud talar till oss.
lovprisning kallas den för i några utav, i någon bibelöversättning. Och i en annan bibelöversättning så står det, det är den troendes tröst i Herrens ord. Ja, författaren har verkligen brett ut sig när han har talat om vad Guds ord, vad Guds ord betyder för någonting. Hur fantastiskt det är. Han säger faktiskt på ett ställe att det har förunnats mig att akta på dina befallningar, på ditt ord. Det har förunnats mig att få läsa ditt ord. Vi vet inte så mycket om författaren till den här salmen. Det står faktiskt inte. Det gör det ibland ju i saltaren. Så står det ju vem det är som har skrivit salmen. Men det finns en del salmer som inte har någon författare, som är okänd. Och man säger att kanske att det skulle kunna vara till exempel Esra som har skrivit den här salmen. Esra kan du läsa mer om i Esra bok. Den sjunde kapitlet där så kan du läsa om att han var en skriftlärd man. Och han hade vikt sitt liv åt att studera och lyda Guds, Herrens lag, och att undervisa om den lagen. Så det var en man som verkligen levde i det här ordet. Och så, i så fall så är det han som har skrivit det här och gett uttryck för det på det sättet. Och det han talar om, det är inte vilken bok i bokhyllan som helst som vi kan plocka fram ibland och känna att nu är det nog dags att läsa den där igen. Du kanske tillhör de där som plockar fram böcker ibland och läser om dem igen. Nej, det här är inte det. Det här är Guds eget ord. Och han har valt att uppenbara sig, att visa sig för dig och mig genom sitt ord. Och när författaren skriver om det här i psalm 119, till exempel i vers 89, så skriver han så här: för evigt, Herre, står ditt ord fast i himlen. Känner du hur stadigt det är liksom? För evigt står det fast, inte bara här på jorden, den står fast i himlen. Och i vers 96 står det: allt som jag har sett har sin begränsning, men för dina bud, för ditt ord, finns inga gränser. Och det finns faktiskt en vers till som jag har lyckats att lära mig utan till då i psalm 119. Och det är vers 160. Den tycker jag sammanfattar det här så bra. Summan av ditt ord är sanning. Och dina rättfärdiga domar är eviga. Ja, men känner du, det är något stadigt och stabilt. Det är inte något som vi tänker att ja, så här är det idag, jag undrar hur det är imorgon. Nej, Guds ordet är någonting som verkligen, verkligen står fast. Och varför ska jag läsa det här då? Varför ska jag hålla på och läsa i den här boken för? Varför ska jag gräva i den? Varför ska jag dyka ner i den? Det finns mycket annat att läsa. Ja, men därför att Guds ord gör någonting med oss när vi läser det. Precis som vi läste förut i vers 105, där den sa att den leder oss. Det leder oss på rätta vägar. Det där ordet, lyktan, är som en lykta som leder våra fötter på en rätt stig. Det här Guds ordet vill leda dig och mig i vår vardag. Där vi är och där vi håller på, där vill Guds ordet leda oss. Det är inte bara så att jag ska läsa någonting för att jag ska göra någonting på morgonen innan jag går iväg. Eller på kvällen innan jag lägger mig. Utan det är faktiskt ett levande ord som vill vara med och leda mig. I det här ordet får du och jag lära känna Gud. Vi får lära känna hans plan. Och vi får också lära känna oss själva. Om du inte känner Gud, om du undrar, funderar, vem är han? Läs i Guds ord. Där får du lära känna honom. Det finns en sida som heter jesus.se. Dit kan man höra av sig och då kan man få ett nya testamente. Där kan du börja och läsa om du inte redan har en bibel där hemma. Gör det och lär känna Gud och se att han vill leda dig och vara med dig. Psalmistens författare säger att Guds ord, de är mina rådgivare. Det finns väldigt mycket som vill tala in i våra liv idag, eller hur? Det är som ett mediebrus som du och jag lever med hela tiden.
alla röster som vi talar om för oss, vem vi bör vara, hur vi bör vara, hur vi bör tänka, vad vi ska välja och så vidare. Mitt i det här mediebruset tror jag att det är så viktigt att du och jag får öppna Guds ord och att vi får låta det tala in i våra liv och att det får leda oss. Att det är det här ordet som får ha den högsta auktoriteten. Att det är det ordet som får ha den sista ordet i våra liv. Guds ord vill vara din rådgivare. Det finns så mycket mer som ordet vill göra med oss när vi läser i det. Det säger att det vill glädja oss. När du sätter dig ner och läser, vill Guds ord ge dig glädje i hjärtat? Det finns på många olika ställen. Dina vittnesbörd är min glädje, står det i samma vers som det talades om de här rådgivarna. Du kan ju roa dig med när du läser salmen, alla de där verserna, att du gör en liten anteckning, en liten glad gubbe, där varje gång det står om glädje, och du ska se att det kommer att vara många tillfällen. En del tror att det här är en väldigt tråkig bok, en väldigt tung och svår bok. Men författaren säger att den ger mig glädje i hjärtat när jag får läsa ur den. Det står också om att den ger frid. Stor frid har de som älskar din undervisning. Ingenting kan få dem på fall. Jag tror att det är många som det här senaste året har återvänt till psalmerna. Har läst dem om igen. Kanske sök den där salmen där det talas om hur Gud bär oss. Hur han finns med oss. Hans godhet som vi sjöng om här alldeles nyss. Ja, men det är så ordet är. Det ger oss frid. Det ger oss hopp och det ger oss tröst. Att få låta det här ordet få tala in i våra liv. Samtidigt som alla de där nyheterna når oss. Om allt som vi skulle önska vore så annorlunda. Det står också i vers 9 så här. Hur kan den som är ung bevara sitt liv rent? När han håller sig till ditt ord. Jag tror inte bara det gäller den som är ung. Jag tror att det gäller oss hela livet. Hur kan vi bevara våra hjärtan rena? Hur kan vi bevara våra hjärtan varma? Hur kan vi bevara våra hjärtan i kärlek? Till Gud och till varandra. Jo, när vi håller oss till ditt ord. Det vill beskydda oss och bevara oss från synd. Jag gömmer ditt ord i mitt hjärta för att jag inte ska synda mot dig, säger författaren också. Det gör någonting med oss när vi läser det här ordet. Det är därför det är så oerhört viktigt. Men Gud tvingar sig aldrig på oss. Det är du och jag som får öppna våra hjärtan för Guds ord. Vad gör då ordet med oss mer? Eller rättare sagt, ja, det finns många fler saker som jag skulle kunna berätta för dig här och som vi skulle kunna läsa om. Som Guds ord gör i våra liv när vi läser det. Men frågan är nu då, vad gör du och jag med Guds ord? Vi säger väl ofta så, att Saltaren det är en riktig sångbok och det är sant. Den användes ju av det judiska folket som en sångbok. Och även utav oss emellanåt så plockar vi ord ifrån Saltaren som vi tonsätter. Men det är faktiskt också en bönebok. Saltaren är full av böner. Och tittar du nu i den här psalm 119 så kan du se att det är så många gånger som författaren vänder sig till Gud i bön i den här. Du kan också kryssa för de verserna och du har många böner om du någon gång tycker att det tar slut och du inte vet vad du ska be om. Gå igenom psalm 119 och du kommer att ha många ämnen för bön. Det är en bönebok. Men Guds ord är ju framförallt också ett ord som talar till oss, som jag sa förut. Gud talar till oss genom det här ordet. Ibland så kanske vi tänker så här, tänk om Gud talade lite mer till mig.
Det skulle, jag skulle verkligen vilja höra mer. Och det är bra, vi ska verkligen söka Gud så att han får tala till oss. Men vet du, jag tror att han vill tala mycket mer än vad vi kanske förstår. För när vi läser i det här ordet, tänker du då på att det är Gud som talar med dig? Och det borde väl göra, vara en stor anledning till att jag vill sätta mig ner med Guds ord och ta det till mig. För att jag vill lyssna på vad Gud vill säga till mig för någonting. Han vill tala genom sitt ord. Och du och jag får välja om vi vill lyssna. Kanske att vi ibland behöver stänga av lite andra saker som brusar mycket. Och istället lyssna in på vad Gud vill säga till oss. Som jag sa förut, Gud är en fantastisk Gud. Han tvingar sig inte på oss. Han gör det inte heller med sitt ord. Jag tänkte på det när jag förberedde det här, så tänkte jag, tänk om Gud verkligen skulle tvingat sig på oss, då skulle han ju faktiskt kunna till sin himmel suttit och ropat ner till oss. Så att det dånat, du vet, mellan husen där vi bor, så att vi inte hade haft en chans att komma undan. Utan vi hade bara varit tvungen att lyssna antingen vi vill eller inte. Men så gör inte Gud. Men han är jättetydlig. Han ger oss verkligen sitt ord och han säger, varsågod, här är det. Ta det. Lyssna på mig. Läs det. Och det är upp till dig och mig att besluta oss. Jag tror att det här är ett beslut vi måste göra. Om vi vill följa Guds ord och om vi vill lyda det. Om vi vill säga, Gud, jag vill att det är du som ska ha den högsta prioriteten i det som jag lyssnar på. Gud, jag vill att det är du som ska få tala in i mitt liv. I vers 44 så säger författaren så här, jag vill alltid följa din undervisning, för alltid och för evigt. Känner du beslutet han liksom tar? Han säger det högt för sig själv där. Jag vill alltid följa det här ordet. Och låta det få bli en del av din vardag. Inte bara det där som man tar fram, du vet, ibland när man ska ha någonting bra som man ska citera. Eller någonting som man tar fram, nu är det dags att gå till kyrkan. Utan ett ord som verkligen får leva med mig hela tiden. Låt det få finnas där hemma hos er. Läs det tillsammans. Samtala om det. Låt orden få bli vardag. Vad betyder det här för någonting? När Jesus säger så här, när salmen säger på det här sättet, vad betyder det för någonting för oss idag? Jag skulle också vilja uppmuntra dig som är förälder. Låt dina barn se att du läser i din bibel. Låt bibeln få ligga framme, gärna på köksbordet eller någonstans där ni är ofta. Låt den få vara där så att man ser att den liksom finns med. För jag tror att det du gör, det påverkar dem så oerhört mycket. Man säger det, att barn gör inte som vi säger, de gör som vi gör. Och vill du dela Guds ord med dina barn, då tror jag att det är viktigt att de får se att det betyder mycket också för dig. Och att du därför låter den få finnas där. Nu är det ju så här att ibland så läser vi ju faktiskt Bibeln i telefonen. Och det är ju helt okej. Okay. Det är ju fantastiskt bra att man kan ta med sig Bibeln överallt. För telefon glömmer vi ju inte så ofta. Så den finns alltid där med oss. Men jag tror också att gör du det, då är det också viktigt att dina barn får veta att det är Bibeln du läser. Det är ju inte så lätt för dem att veta om du sitter där och tittar på Facebook eller gör någonting annat. Därför så är det en sak som jag tror att vi ska värna om. Antingen att vi tar fram boken eller att vi säger nu läser jag Guds ord. För det gör att dina barn förstår att det här är någonting som är viktigt som du vill ha med i din vardag. Det står också om att han inte bara läste det. Han står att jag vill begrunda ditt ord. Begrunda, det är ju när man tänker på någonting mycket, va? Kanske vi skulle säga memorera. Jag vill liksom suga på det. Jag vill säga det om och om igen. Jag vill tugga på det. Jag vet inte vilka ord vi ska använda. Men jag begrundar Guds ord. Och det här är också en sak som är viktig för oss. Att ordet, vi läser det, men det får också finnas där. Får finnas med oss.
Och det där skulle jag också vilja uppmuntra dig som är förälder att gärna göra tillsammans med dina barn. Ta ett ord som ni liksom tränar på tills ni känner att det här ordet, nu sitter det verkligen i hjärtat. Nu kan vi det, nu finns det med oss. Vi i söndagsskolan, vi läser också Saltaren under den här sommaren. Och vi memorerar på en del av bibelorden för att vi ska lära oss dem, komma ihåg dem, ha dem med oss. Och kanske att du kan göra det tillsammans med dina barn under den här sommaren. Memorera Guds ord. Låt det få sjunka ner i hjärtat. Den helige ande, han, den suveräne hjälparen, han vill hjälpa oss när vi ska läsa Guds ord. Du kanske tycker att det är svårt. Du kanske känner att det är tungt. Du kanske tänker ibland att jag förstår inte. Nej, det är helt okej att inte förstå. Vem vore Gud om vi förstod allt som han sa till oss? Men låt inte det hindra dig eller stoppa dig. Utan fortsätt. Fortsätt att söka Gud. Fortsätt att läsa i ordet. Låt det liksom få suga tag i dig. Och jag skulle säga att det bästa sättet att få lust att läsa, det är att börja läsa. Börja läsa. Vet du att man kan äta sig hungrig? Det har du säkert varit med om någon gång, va? Man äter så mycket som man tänker, jag kommer inte kunna äta på flera dagar. Men nästa dag är jag jättehungrig. Men du kan också svälta dig mätt. Det vill säga att du äter inte tills du inte känner längre att du behöver äta. Och vet du, så tror jag vi kan göra också med Guds ord. Vi kan liksom tappa bort att vi behöver ordet. Men om du börjar att äta, börja med en liten bit. Låt ordet få tala till dig. Dela med varandra. Ring gärna till en vän eller prata med någon i din familj och säg, det här läste jag. Vad tänker du om det? Och gör som författaren till den 119:e psalmen. Knäpp dina händer och be. Öppna Gud mina ögon så att jag ser undren i din undervisning. Gud vill hjälpa dig. Han har någonting fantastiskt för oss. Han har så mycket mer som han vill ge oss. Och låt oss fortsätta den här sommaren med att dyka ner i Guds ord och ta del av allt det som han vill ge till oss. Amen. Herre, så tackar vi dig för ditt ord som du har gett till oss. Tack för att du har talat och tack för att vi får ta emot utav det som du ger. Herre, nu ber vi om att din heliga ande ska lysa på ordet så att vi förstår, så att vi hör och så att vi kan ta emot det som du vill ge. I Jesu namn. Amen. Helige ande, lär mig se, med
som Jesus ständigt med, tills jag för evigt honom ser och med de heliga en gång evigt får sjunga Lammets sång. Med mera av Jesus, tack till dig som har varit med och firat gudstjänst tillsammans med oss idag. Och tack för dina böner. Tack för givande. Och tack för all uppmuntran som vi får också i församlingen. Jag vill också säga tack för att du lever din tro och delar med dig av den där du är. Jag vill rikta ett stort tack till Annika Nilsson som har predikat Guds ord, till Gabriel Hagenfors och Rut Hasselgren som har lett oss i sången och lovsången. Tack till alla tekniker, tack till alla er förebedjare som är med och tar emot böneämnen från mobilen. Och den här bönemobilen, den finns alltid tillgänglig. Vill du skriva så gör det, så ber någon för dig. Är det här första gången som du har tittat in i en gudstjänst från Pingstkyrkan? Du önskar veta mer, du vill veta mer om Jesus. Du kanske skulle vilja ha en egen bibel, har ingen hemma. Då kan du gå in på sidan jesus.se. Där kan du läsa mer, titta på videos. Men framförallt kan du också beställa ett nya testamente så skickas det till dig. Önskar dig Guds rika välsignelse. Tack en gång till för den här dagen.